Hur smakar brons? Väldigt gott faktiskt. Lycka till, kör hårt pengar. Unger Johansson. Tack för det. Vi konstaterar att domarna kommer från Kanada respektive Tyskland. Guy Pallerin från Kanada och Daniel Pierczasek från Tyskland. Första skottet landar tryckt hos Stefan Liv och Finland kommer med följande lag. Andreas Dogskedden väljer att mönstra i första kedjan. Mål för övrigt Niklas Bäckström, men sen har man Selene Koivu Peltonen. Ja, de har fortfarande mycket att bevisa. Och som Håkan var inne på, den stora ledaren är lillebror Mikko Koivu i andra femman med nummer 9 på ryggen. Ossi Väänänen, som vi känner till från Djurgården och Elitserien, en av många elitseriebackar som finns i det finska laget ikväll. Ja, han har sett riktigt mjuk, soft ut hela turneringen. Hade också en dalande formkurva i det svenska slutspelet. Sverige med Murray, Wallin som två defbackar inne bakom Fabricius, Rickard Wallin och Johan Andersson. Och det är intressant att Bengt-Åke Gustafsson alltså gör om i 3 av 4 kedjor. Ja, men han försöker nog skapa lite energi. Killarna var trötta på slutet igår och det kan bli energi när man ändrar om lite grann. Teemu Selänen, nummer 8, en legend i Finland. In framför Stefan Liv som också stod den senaste bronsmatchen lagen emellan. Den enda för övrigt, 2002 i Skandinavium Göteborg då Finland tog ledningen med 3-1. Innan en viss herre vid namn Andreas Johansson skrinnade in på isen och ställde ordning i det mentala tillståndet i den matchen. Per Johan Axelsson Pebben blev väldigt fult tacklad av Kimmo Timonen. Och sen så fick du brytet på finländaren. Ja, det var väl mer att någonting behövde hända. Vi hade ingen energi och jag var usel själv och kände väl att försökte tända publiken och laget framförallt. Och sen hände just det som så ofta har hänt i historiskt perspektiv mot Finland för Sverige. Man vände och det blev 5-3 till Tre Kronor och bronset med Stefan Liv i kassen var säkrat. Ja, och bronset var underbart att få vinna och det kommer de här killarna känna efter också om de lyckas vinna det här idag. Magnus Johansson med mest speltid i Tre Kronor över turneringen sett, även igår mot Kanada. Högt tempo direkt här, inte så mycket tacklingar men bra skridskoåkning och ja, riktigt högt tempo. Mikko Kappanens kedja inne, det brukar gå undan. Det är Antti Pihlström som är en annan ny intressant finsk spelare med nummer 38 på ryggen. Ja, han har varit en frisk fläkt här rakt genom turneringen, riktigt duktig. Spelar tillsammans med Jussi Jokinen. Murray inne med Edner också. Sverige går alltså inledningsvis runt på 7 backar. Pass på, det här blir Rico Hall skjuter och returen sveper Stefan Liv ut nästan tillbaka till Pihlström. Edler, Marcus Nilsson, Robert Nilsson, Nisse Ekman inne för Sverige framåt. Frögren in och ska spela back då tillsammans med Edler. Byte också i Finland som nu tar in sin bäst producerande kedja framåt. Det är nummer 15 Tuomo Ruto, Mikko Koivu med 9 och Olli Jokinen nummer 12. Bäckström, Varg och Hörnqvist för Tre Kronor. Bra jobbat av Fredrik Varg som sliter loss pucken till Bäckström. In till Varg och så hoppar pucken över klubban på Varg. Strålman. Strålande igår mot Kanada. Gör det där bra också. Frögren. Hörnqvist. Väänänen mot Varg. Ja, bra start från den här svenska kedjan. Varg kommer in här och är stor och stark och duktig med pucken. Retur framför Liv. Och det är tur att Patrik Hörnqvist står i vägen med skridskon när Olli Jokinen ska försöka bara dra in. 1-0 till Finland. Väldigt nära finst mål. Ja, Hörnqvist som har visat bra inställning hela turneringen. Var backchackad hela vägen ner till eget mål. Johan Andersson som spelar för ett NHL-kontrakt. Sakko Koivu. Han fick med sig ett helt fri Teemu Selänne framför Stefan Liv. Två backar gick båda två mot Sakko Koivu. Högt tempo.
Ja, det är bra fart åt båda hållen här, så att det verkar som de har energi trots de tuffa matcherna som var igår. Fernholm spelar igen efter att ha vilat mot tjecker och kanadiker. Han var ju bäste back i första matchen mot tjeckerna. Mårtensson framför mål går Perledin som vanligt, men Niklas Bäckström, det finns en sån i Finland också, han är målvakt och gör sin tredje VM-turnering. Och så blir det lite heta känslor, och det är Perledin som är där naturligtvis. Ja, där kan man, här kan man alltid lita på att det kommer hända grejer runt, och det kommer det göra idag också. Men de här känslorna visar ju också på att bronspengen är viktig. Nu när pucken är släppt och matcherna börjar, då vill man bara vinna. Och det är dessutom Finland man möter, och vill man extra gärna vinna. Jag har sett här hur backarna följer med upp i anfallen mycket mer nu, Anton Strålman och Fernholm till exempel. Och det var en detalj som var väldigt avgörande igår mot Kanada. Så fort Sverige fick upp back som hjälpte till att skapa tryck, så blev det också farligt framför Leclerc. Oh. Ros, bra skott av Mattias Weinhandel. Weinhandel som har skapat hela turneringen, ser pigg ut här i matchstarten idag igen. Spelar med ett stort självförtroende. Ja, han har haft ett bra år rakt igenom, kan man ju säga. Årets målkung i elitserien. Bra spelat av Robert Nilsson till Marcus Nilsson. Nils Ekman åker runt lätt, hittar han in framför mål också. Bäckström undan med pucken bara tillfälligt, för Marcus Nilsson får ta på det turen. Frögren, Robert Nilsson, Ekman och Rico Hall. Mikko Koivu har vuxit ut och blivit en stark spelare, inte bara en talang. Bra gjort av Nisse Ekman där och blockade skottet med benet. Gjorde nog lite ont. Och Liv tvingas blockera när vi har spelat 6:31 av första perioden. Det handlar om brons. Det handlar om bronset i Quebec, Finland eller Sverige. Sverige som har spelat 6 bronskamper har vunnit 4, förlorat 2. Och det är de två senaste, 2007 och 2005. Båda gångerna har Ryssland besegrat Tre Kronor i kampen om bronset. Bara med Nisse Ekman, han bet ihop och kör vidare. Bäckström vinner en tekning. Det är viktigt att Sverige gör det. Mot Kanada förlorade vi. Vann bara var tredje tekning mot kanadensarna. Ja, det är ju en otroligt viktig detalj i spelet att få börja med pucken. Dubbelt så mycket som motståndaren. Det var mycket vunnet. Men Patrik Hörnqvist har alltså gjort 6 mål. Vi trodde att han styrde in sitt 7:e igår, men pucken från Anton Strålman gick direkt in bakom Leclerc. 6 mål för Patrik Hörnqvist. Det är en bra inledning på sin NHL-resa. Ja, 6 mål och bra spel i övrigt. Passar väldigt bra på de här små rinkarna med sin energi, skridskoåkning och fräckhet. Anton Strålman och Frögren inne. Bäckström till Hörnqvist. Kan du få fart på Fredrik Varg som åker in mot Bäckström? Då blir lite svårt det där. Bäckström här. Ja, exakt. Men det är bra gjort av Hörnqvist. Han ser att han inte har någon möjlighet att spela någon. Då lägger han på mål på till blockering i anfallszon. Finland vill gärna hylla Niklas Bäckström som den givne första målvakten. En av världens bästa, tycker de själva. Vad tycker du? Ja, världens bästa är väl lite en lätt överdrift om man ska titta på alla de kanadensiska målvakterna som finns i NHL. Men ja, en bra målvakt här. Kanske skulle säga topp 15 i världen, kanske. Runt 15 där. Fredrik Svargs inträde där i kedjan med Bäckström och Hörnqvist har ju definitivt smakar ju mer här inför matchen. Ja, jag tycker jag också att Vargen är smart och stor och duktig runt sargerna och kan hjälpa Bäckis och Hörnqvist där. Finland har in Peltonen, Sakko Koivu och Temmy Sellinen. Sverige kontrar med Murray och Wallin. Och Rickard Wallin, Fabricius och Johan Andersson som försöker Sverige genom Kalle Fabricius. Skott på Niklas Bäckström som är tät mot Fabricius. Slarvigt av Sakko Koivu här i mittzon som bara lägger in en puck blint i mitten här. Smart uppfattat av Kalle Fabricius.
Men Sakko Koivu naturligtvis, som den spelare som Fabricius lyckades snappa upp pucken ifrån, det är ju en besvikelse för Finland. Ja, hela den kedjan har ju underpresterat med Seleni och Peltonen. Och man kan kolla här i, de är minus 12 tillsammans den kedjan, om man jämför dem med svenska Mårtensson-kedjan som är plus 24. Det är en otrolig skillnad. Skridskoskenan har gått av på Johan Andersson. Ledin jobbar med Mårtensson och Weinhandel, bra tryck från de här tre återigen. Den enda kedjan som får nytt förtroende från Bengt-Åke Gustafsson efter Kanada-matchen är Magnus Johansson. Fernholm in med framför mål då med Mårtensson. Per Ledin vill gärna tillbaka framför målvakten, det är där han trivs allra bäst. Mårtensson lägger upp, det är nästan som ett numerärt överläge. Sverige försöker att få ett skottläge någonstans, kommer via med Magnus Johansson. Bäckström släpper lång retur. Ja, bra rörlighet i svenska anfallsspelet återigen från den här kedjan. Men finnarna spelar en så kallad vitrysk box 5 mot 5 i egen zon. Eller dansk box var det. Och så Nico Kappanen för Finland nästan ut ur zonen. Bra tryck från Tre Kronor. Ja, det är återigen den här kedjan va, som de är kalla, håller i pucken, hittar varandra och hittar de här öppna ytorna. Sverige matar in nya spelare. Nisse Ekman spelar då med Robban Nilsson och Marcus Nilsson, Ray och Edler i backar. Ja, vi skulle kunna kalla det för Djurgårdskedja kanske, även om ingen spelar i Djurgården idag. Du får gärna göra det ändå. Ja, jag vet det, och det var därför jag sa det. Jag vill få dig på lite bra humör. Ekman, Robban Nilsson försöker få kontakt med pucken. Den studsar och har sig. Så väntar de svenska spelarna in på Finland som försöker komma med fart genom mittzonen. Och då har vi matchens första utvisning. Och den kommer att drabba Tre Kronor efter 9-19. Ja, det är Nisse Ekman där som sätter klubban i midjehöjd i mittzonen och drar ner den finska spelaren. Och då är det inte så bra att vi har Johan Andersson ute och byter skridskoskena. Han kan alltså inte spela nu. Nej, Sveriges mest kompetente och mest använde boxplay-spelare. Pyrele går omkull på Ekmans klubba. Han tar en tripping på Robban Nilsson. Han kunde ha tagit vilken som helst av de två. Han valde av Robban Nilsson. Sverige numerärt underläge. Med Marcus Nilsson som får en nyckelroll. Han har också varit väldigt använd tillsammans med Rickard Wallin i numerära underlägen. Jag tycker Marcus Nilsson i överhuvudtaget har gjort en rejäl och stabil insats i VM-turneringen och vuxit hela tiden. Frögren och Strålman är backar. Finland har Sakko Koivu, Olli Jokinen, Peltonen, Sellene och Niskala, backen som bara spelar i powerplay i VM. Ja, och han är fruktansvärt bra i powerplay. Jag spelade ihop med honom i Färjestad när han tog poäng för rekord för backar i Elitserien för två år sedan, eller förra året. Jokinen in framför mål. Det blir trångt. Frögren och Strålman hjälps åt för att ta bort pucken. Sakko Koivu. Frögren attackerar, river omkull honom och det är nära en svensk utvisning. Kanske borde ha varit en svensk utvisning. Ja, det är kanske så, men det tackar vi för. Men du vet hur det är, det kommer igen senare. Så är det alltid. Rickard Wallin stressar och tar pucken av Sakko Koivu. Återigen, väldigt bra def-jobb av Rickard Wallin. Ja, han har gjort en enormt bra turnering i defensiva framförallt. Sverige lyckas få in nya backar, det är Murray, Niklas Wallin, Varg och Niklas Bäckström framåt. Niskala stannar inne på isen. Jag tycker Bäckström har bättre drag i skridskoåkningen idag än man haft de sista matcherna. Tomo Rotos, Mikko Koivu och Jussi Jokinen. Mikkoloma mot Bäckström. Ja. Sverige fortsätter att försvara sig bra i numerärt underläge. Återstår bara 30 sekunder för Finland i powerplay. Läppistön. Ja, Frögren in dubbla byten här i det här boxplayet. Tomo Roto. Magnus Johansson enkelt fint till Mårtensson och Sverige spelar kontrollerat boxplay och är ett av VMs allra bästa lag i numerära underlägen. Ja, riktigt bra. Finnarna har i stort sett ingenting här va.
Mikko Kappanen och det är 1-0 till Finland. Kappanen får vidare pucken som studsar in framför Stefan Liv och efter 11:31 har Finland tagit ledningen med 1-0 genom Antti Pihlström. Ja, och det är Douglas Murray här ska vi se som tappar markeringen framför målet. Där ska han ligga tajtare på Pihlström, va, som får slå i den alldeles för enkelt. Och precis som när lagen möttes i Skandinavien 2002 så är det Finland som börjar målmässigt. Ja, och generellt i matcherna vi har sett i Sverige på slutet så har det blivit många sådana situationer i egen zon. Vi är i närheten men vi går inte fullt ut. Måste ta bort spelaren, gå hela vägen, va. Vi är lite mesiga där. Johan Andersson tillbaka. Antti Pihlström har ju varit en av de stora överraskningarna. En riktig doldis som har haft sitt genombrott här i VM. Lite som Kåvall, den vitryske målvakten som ingen människa kände till före turneringen. Han har spelat i AHL under säsongen i Milwaukee. Jag kommer från HPK Hemmelinna senast. Pihlström just ut ur egen zon. Sverige försöker höja tempot lite grann via Marcus Nilsson. Robert Nilsson, bra passning dit bort mot Ekman då. Ingen svensk inne framför den finske målvakten. Sällene. Salmela ner bara för Sällene att jobba på, men Sverige kan komma loss kanske via Patrik Hörnqvist. Sakko Koivu är det som stressar Anton Strålman som ändå kontrollerar i passningen, så blir bra skott utifrån Patrik Hörnqvist klubba. Finland leder med 1-0. Jag är inte riktigt med i matchen så här långt. Bäckström har börjat vinna teckningar igen i VM. Varg håller kvar Finland tillsammans med Bäckström och Hörnqvist i finska zonen. Sverige avvaktande väntar på Finland. Ingen icing. Nej. Bäckström lite tam emot Sakko Koivu. Spelar båda bröderna Koivu tillsammans, Sakko och Mikko Koivu. Och då är ett ganska snabbt byte, men det var intressant att se att båda bröderna spelar med en liten coachning då. David Icing har blåsning när det återstår 6:33 av perioden. Ja, det är ganska lugnt och samlat ändå i det svenska båset. Det är ingen fara på taket, utan killarna pratar med varandra och det är bra stämning i båset här. Sen tycker jag också som Andreas att vi är lite tama i anfallszon. Vi måste in på mål och våga ta stryk där framför deras kasse. Niklas Bäckström får ju dominera lite grann där nere i finska mål. Finland coachar uppenbarligen nu. Nu spelar Jokinen, Olli Jokinen med Ville Peltonen och Tuomo Ruoto. Då har man frångått kedjeformationerna som man lanserade från början. Flyttat Ville Peltonen, bytt plats på honom och Mikko Koivu helt enkelt. Ja, och Doug Shedden där, nordamerikan som han är, de brukar vara ganska aktiva i coachningen. Tuomo Ruoto. Det är mål, det är 2-0. Ja, och det är Niskala som sveper in 2-0 till Finland efter 13:44, Andreas. Ja, vi är ju alltså, egen zon är det rent ut sagt bedrövligt. Ja, men titta på Antti Jussiniemi som tar bort Fabricius och som skiftar platser de finska backarna, och det är det som ger upphov till att ni ska få yta och skjuta. Ja, det är klart, men alltså, du ska veta vad du ska göra i egen zon, va? Det får inte vara så lätt. Nej, men det är svårt att markera om backarna skiftar plats om man blir bortinterferad som toppforward, Andreas, det borde du veta. Jättesvårt, men då är det då för din kompis att se vad som händer och gå på lite hårdare, va? Johan Andersson i det här fallet. Återigen så är det så att Sverige har svårt att flytta bort forwards, finska forwards framför Stefan Liv. Ja, de gör ju vad vi vill att svenskarna ska göra, va? Och det är liksom inga stora killar finnarna som går in framför där. Nej, det är för dåligt.
Mikko Kappanen, Pihlström och Jussi Jokinen inne för Finland. Sverige då med Daniel Fernholm. Sverige kommer inte ut i zonen kanske nu då med hjälp av Magnus Johansson som är kall och håller i lite extra länge. Fernholm. Ledin får jobba, Weinhandel. Johansson pumpar bara ner till Per Ledin som petar in pucken och så när når den också Mårtensson, men vi har en utvisning som kommer att drabba Finland efter 14-24 powerplay för 3 kronor och det känns väldigt viktigt när Mikko Luoma åker ut. Ja, och det är återigen den här kedjan med Mårtensson och grabbarna, det är dem det händer någonting runt va? Och någonting man brukar prata om som 3-kronorspel när man möter Finland är att ligger man bara under med 2-0 efter första, då har man en stor chans att vända, för det har varit så många vändningar genom året. Men hoppas att vi kan få igång powerplay här och kvittera direkt. Mårtensson inne med Weinhandel och Ledin. Nu har ju Ledin specialuppdraget att stå där framför den finske målvakten Bäckström. Weinhandel och hjälp av Mårtensson som spelar loss pucken till Magnus Johansson. Johansson och Fernholm med backar i numerärt överläge, 3 kronor, ytterligare 1 minut och 40 sekunder. Weinhandel har pigga skridskor igen. Mårtensson söker ett spel in till Per Ledin. Det är trångt framför den finska kassen. Bra gjort av Fernholm. Riktigt kyligt. Magnus Johansson, Fernholm, 2 stycken starka powerplaybackar. Johansson får lite problem med puckkontrollen. Mårtensson. Det är 3 svenskar in framför Bäckström och pucken ligger fri och Bäckström lägger sig ner på pucken, men det är nära reducering. Ja, riktigt bra powerplay och både Fernholm och Ledin på kassen va. Han gör det bra, det är Bäckström som kan stänga där och hålla kvar i turen också under sig. Den försöker Fernholm peta in under Bäckström, men det har inte tillräckligt med kraft. Och Bäckström lägger sig ner som en sköldpadda på rygg för att täcka pucken. Ja, men ändå ett riktigt bra powerplay. Nu ska vi se om de här killarna kan hänga på här nu. Då är det Strålman och Edler som är powerplaybackar. Balanserar på blå linje. Strålman strålande som vi sa tidigare igår mot Kanada. Strålman igen med ett nästan identiskt avslut, men den här gången är det finska backar emellan. Bäckström ska vara hjärnan tillsammans med Varg och Patrik Hörnqvist. Fredrik Varg som gjorde det 4:e målet mot Kanada. In då framför Patrik med Patrik Hörnqvist framför den finske målvakten. Kommer skottet i returen. Edler får ingen kontroll på pucken. Ger den bara till Fredrik Varg. Kan Sverige hålla pucken kvar ner i den finska zonen? Det är 30 sekunder kvar, numerärt överläge. Bra jobbat Fredrik Varg där. Vinner tillbaka situationen och får pucken. Strålman. Och det är en liten knepig passning från Bäckström till Patrik Hörnqvist. Och finländaren hade liksom läst vad Patrik Hörnqvist ofta gör. Åker ner mot försvararna och backar ut för att få skott chansen. Ja, Bäckis tittar ju bara åt Hörnqvist där, så det var ganska lättläst. Bra gjort av Bäckström som tar in pucken. Men då kommer kontringen. Den stängs av Fernholm. Det var viktigt för Pihlström stack på kontring. Salmela och Ekman. Och det finska numerära underläget är över och Sverige spelar 5-5 mot Finland igen. Fernholm kvar inne på isen, har varit inne ganska länge nu i den här utvisningsperioden innan de byttes av från Strålman och Edler. Och nu spelar de igen, men nu så byter man återigen och då är det Murray och Wallin som ska komma in. Det blir åka av. Koivu. Sällene stoppas i andra våg av Douglas Murray som sjönk ner ganska långt ner mot Stefan Liv. Där har du en 2-mot-2 situation igen va? När finnarna får till en bra målchans för att vi ligger 1,5 meter ifrån. Jag tycker att man märkte redan igår att Murray såg lite trögare ut i skridskoåkningen. Ja, han har svårt att hänga med när det blir fort och finnarna åker mycket mer skridskor än vad svenskarna gör i nuläget. Sverige jobbar för att få loss pucken i Rickard Wallin och Johan Andersson och Fabricius, alltså en helt ny komponerad kedja. Wallin, Johan Andersson, kan de få loss pucken? Han kommer loss från Antti Jussiniemi. Johan Andersson lägger in i trafiken framför målen, studsar över klubban på Rickard Wallin. Men Sverige kryper allt närmare en reduceringspuck. Och där har vi alltså ett prov på hur viktigt det är med inställningen. Det är inte de mest skickliga spelarna som är på isen, men det är de som vill mest. Och visa att de vill mest va? Och är sugna på att ta det här bronset. Låt dem spela mer då. Ska ju säga det att
För Finland är det här den fjärde bronsmatchen historiskt sett. Man har vunnit två och förlorat en. Och det var mot Tre Kronor 2002. Bra, framför växer, pucken ligger fri, den är inte blockerad. Den ligger helt fri framför Niklas Bäckström, den finske målvakten. Och jag förstår frustrationen hos de svenska spelarna, för pucken ligger ej blockerad. Och det där händer jämt i matchen, för domaren står alltid bakom målet, ser inte att pucken ligger där. Och då väljer han att blåsa av för att han inte ser pucken själv. Alldeles för tidigt också. Och då får inte Ledin chansen att gräva och dra för att få fram pucken. Ja, man gör det bra, Per, som vanligt är där framme, och till slut hamnar pucken på hans klubba. Sverige behåller samma kedja inne. Pihlström för Finland. Jussi Jokinen. Mårtensson. Kommer Weinhandel. Ledin. Och Mårtensson får starta om igen med hjälp av Fernholm som har börjat matchen bra. Svenskt byte, finskt byte. Pihlström, Jussi Jokinen mot Murray. Jobbar Murray bra där ute i sarghörnet mot Jussi Jokinen, men han måste få hjälp. Här blir det mycket att åka av för Murray, så det suger i benen på Douglas Murray som ogärna vill ha den här typen av hockey. Han ska jobba mycket ute i sarghörnet. Den här situationen löser han ändå bra där, han hade inte hjälp av någon annan svensk. Väldigt passivt av de andra. Fredrik Vargdal. Mindre än minuten kvar av första perioden av bronskampen i Quebec. Frögren. Bäckström, Varg, Hörnqvist inne framåt. Frögren får problem, han checkas hårt av Mikko Koivu. Bäckström. Bäckström. Och vi har ett nedsläpp i den finska zonen. Och den finske målvakten Bäckström lägger ut en vänsterkrok. Inte så hård, den kanske mer en vänsterjabb på Hörnqvist. Jag tycker Hörnqvist gör bra där och går in och uppvaktar Bäckström. In på honom och stör honom lite grann och får lite break i matchen. Jag håller med helt där, och det är bra att våran Bäckström tar ett skott där också och inte letar pass i sidled. Det gör att Hörnqvist kan gå på en eventuell retur. Den finske målvakten som spelar i NHL för Minnesota Wild. Marcus Nilsson förlorar teckningen till Mikko Koivu. Hög avvaktande, hög klubba. Och det kommer också signal för det. Och det blir teckning i svensk zon med 26 sekunder kvar av perioden. Nu är det viktigt att få in en tekare, och det får Sverige via Niklas Bäckström. Här är alltså Finland som hemmalag, vilket betyder att Finland kan coacha taktiskt mot Bengt-Åke Gustafssons drag. Och här vill man ha in en vänsterskytt alltså som tekare. Ja, man är alltid starka åt sin bäckensida. Men då hinner ändå Finland skapa en målchans. Mikko Koivu som är oerhört stark, Andreas. Ja, och finnarna är lite rappare på de här situationerna. De ligger ett steg före oss hela tiden. Duktigt utskällda efter 0-4 mot Ryssland. Ja, då hade de inte en suck. Vi är en högerfattad där som tog bort Bäckström. Sacco Koivu tekar mot Marcus Nilsson. Marcus Nilsson lyckas teka loss pucken. Han har varit den kanske bästa svenska tekaren i avgörande tekningar. Väldigt bra, väldigt bra. Väldigt. Marcus har varit med väldigt länge. Var smart, kan alla trixerna där vid tekningscirkeln. Då väntar båda lagen egentligen bara av de sekunder som återstår av första perioden. Och vi kommer att gå till pausvila i bronskampen med finskt kommando. Och snart uppförsbacke, men det känns som att gruppen är jävligt medvetna om vad som händer och är verkligen på gång framåt där, så vi ska ta över det här nu. Det låter bra det, Benga. Kör hårt. Unger Johansson nu. Ska vi se hur Sverige kommer att börja. Jo, med Patrik Hörnqvist, Niklas Bäckström, Fredrik Varg. Frögren spelar back tillsammans med Anton Strålman.
Och Finland börjar med sin stjärnkedja. Bröderna Koivu och Teemu Selänne. Det var ett coachdrag ganska tidigt in i matchen dessutom att flytta på Peltonen och Mikko Koivu. Ja, de är inte nöjda med hur den finska kedjan har presterat innan och prövar en ny lösning. Härligt att se Fröger som proppar Selänne direkt här. Stämmer i bäcken. Backar för Finland där. Ossi Väänänen som spelar tillsammans med Anssi Salmela. Vi påminner om att den här matchen ser väldigt... Oj, så blir det då Mikko Koivu och Patrik Hörnqvist som... Båda blir utvisade. Ja, de kommer ta båda för roughing. Ja, det är ju löjligt. Kramas lite. Hörnqvist var på Koivu direkt i första bytet och jag tycker det är bra att lite mer närkontakt, lite mer fysiskt spel, det tar initiativet där. Lite grann av det som vi var inne på Leffe tidigare i matchen. Det här påminner om bronskampen 2002 då finländarna fick det precis dit de ville. Tvåmålsledning innan Andreas då av alla människor visade de här känslorna, gick in och tog ett slagsmål med Kim och Timmonen och fick en attitydsförändring mot det svenska laget. Ja, jätteviktig psykologi att försöka göra det. Jag tycker också Niklas Bäckström i finska målet får stå alldeles i lugn och ro där nere och dominera. Sverige byter kedja i Beinhandel, Locke Mårtensson in. Magnus Johansson och Fernholm spelar backar. Selänne och Sakko Koivu. Salmela och Väänänen. Fernholm. Bra gjort av Fernholm. Selänne tacklar Mårtensson. Ja, bra gjort av Mårtensson att ta smällen där och försöka leverera en passning sen. Mitt i ett svenskt byte håller Magnus Johansson i pucken istället. Murray in. Gör det där bra tillsammans med Mårtensson. Edler lägger in pucken bara på Niklas Bäckströms kasse. Och den finske målvakten får ta emot ytterligare ett svenskt skott med ganska fri sikt. Och inga större problem för Bäckström som har spelat drygt 50 matcher under säsongen för Minnesota. Och vunnit 33 av dem och det är ett väldigt bra facit i NHL. Ja, det är riktigt bra och... Minnesota spelar ju väldigt bra defensivt. Jag är ganska säker på att han har bra hjälp där av sina utespelare. Bäckström, Robert Nilsson spelar framåt. Det är Murray och Edler som är backar. Det är alltså spel 4-4, ytterligare 45 sekunder. Edler tänkt avsluta uppe på blå linjen. Aggressivt svenskt spel och så kommer Murray, missar Murray och då kan det istället bli en spelvändning för Finland. Utvisning avvaktande sådan på Sverige. Och Sverige kommer att hamna i ett numerärt underläge när det är knappt 2 minuter spelat av mellanperioden. Robert Nilsson för slashing. Åker Robert Nilsson ut och då blir det 4-3 spel. Och om 31 sekunder så är det underläge 4-5. Vi behöver lite mer grabbar det står på... Perledins klubba, där står är en dödskall och sen står det Superb, Death or Glory. Ja, det är hardcore. Vi får se om det blir lite mer glory över detta då. I alla fall Finland som spelar i numerärt överläge, 4-3. Ja, nu är det väldigt viktigt att det inte blir 3-0 här. Olli Jokinen satsar på skott, skjuter rakt på täckande Niklas Wallin som får lite ont i ena foten. Olli Jokinen igen, det är han som ska vara hjärnan i det finska numerära överläget. Spel rakt genom zonen, Magnus Johansson. Väldigt bra som följde med Teemu Selänne och läste det här. Det har finländaren gjort i sömnen det där i spelet genom målgården. Ja, bra. Johan Andersson, återigen och så nära att Patrik Hörnqvist kommer direkt från utvisningsbåset på kontringsläget för Johan Andersson. Ja, men riktigt bra 3-4 spel här i Sverige. Ingen riktig farlighet överhuvudtaget. 1-10 kvar i numerärt underläge, spel 5-4 för Finland nu. Sverige har Rickard Wallin och Johan Andersson inne. Det känns som de två allra bästa boxplay-spelarna. Olli Jokinen kvar inne på isen, även han. Niskala testar skott, livsfarlig finsk spelare. Ja, han har väl självförtroende nu efter 2-0-målet också. Sverige med
Niklas Wallin och Magnus Johansson som backar. Jokinen har spelat hela det numerära överläget för Finland. Magnus Johansson får inte ta på pucken, istället Mikko Kapanen. 30 sekunder drygt kvar i numerärt underläge för Sverige. Mikko Koivu letar efter skottläget, skjuter rakt på Wallin. Som har täckt två skott nu och har rejält ont i ena dojan. Ja, riktigt bra gjort. Han är hård, Wallin. Han grejade. Han pustar lite grann nu när Finland kommer tillbaka genom Tomo Roto. Kommer inte förbi Frögren. Bra Frögren, jobbar exemplariskt i numerärt underläge. Tomo Roto siktar på det här spelet till Mikko Koivu. Det är ett klassiskt finskt powerplay-spel. Bara sekunder kvar i numerärt underläge för Tre Kronor nu. Ja, Wallin är trött nu, var inne länge och dessutom ont i foten, va? Och täcks i skottet undan. Och Wallin räddar på mållinjen. I stort sett på mållinjen. Pucken är på väg att snurra in bakom Liv som räddar och lämnar retur. Sverige fulltaligt till Tomo Roto. Sortera. Tomo Roto. Skott kommer. Liv lämnar retur. Och Robert Nilsson fångar upp den. Och då kan en tung och en trött Niklas Wallin äntligen åka och byta. Bra gjort av Wallin där att hänga kvar, och det är långt i båset att byta också i den här perioden för svenskarna. Och det är en icing-avblåsning och Sverige kan få lite lugn och ro efter 4.26. Ja, men det var väldigt, väldigt, väldigt viktigt att döda den utvisningen nu och försöka få lite energi här tillbaka till laget nu. Man sticker inte in näsan till Wallin och frågar hur han mår, det kan jag lova. Pröva! Nej, jag tog ett steg bakåt istället. Niklas Wallin som alltså rensar undan pucken som ligger där och dansar farligt bakom med Stefan Liv. Sverige med Varg, Bäckström och Robert Nilsson skott och från Hörnqvist, och det är så nära att vi har svenskar framme och försöker styra pucken vidare in mot Bäckström. Mest speltid. Det är inte helt ovanligt under VM. Den mest spelade backen är Magnus Johansson. Han ligger på 24 minuter nästan i speltid per match. Ja, han har varit enormt duktig. Den enda matchen han har haft problem, det var ju igår mot Kanada. Men till hans försvar, han har fått tagit mycket av Kenny Jönsens istid också, och även Magnus blir trött. Edler, en avvaktande offside. Bra jobb av Fredrik Weiss som styr bort Rico Hall. Återigen så jobbar Fredrik Varg perfekt när han ligger längst fram och inte tillåter Finland att börja sitt konstruktiva spel. Sverige istället av Bäckström, Edler. Fredrik Varg väntar in, kan inte få pucken förbi de attackerande finska spelarna. Vad synd, det fanns bra öppningar på andra sidan. Men just det där gör vi för mycket, va? När vi kommer vid blålin då bromsar vi och letar spelare i andra vågen lite mycket. Jag vill se lite rakare spel. Förlora hellre pucken ner i hönorna eller sug fast pucken och vänta på att en kompis kommer in och avlastar. Bra jobbat, och det är Mårtensson till Wijnaldum. Mårtensson skjuter och pucken går inte i mål. Bäckström lyckas svepa bort reduceringspucken som är på väg in från Mårtensson. Det där kan ju vara turneringens räddning alltså. Men det var ett väldigt bra arbete av Per Ledin dessförinnan som ger utrymmet för Mårtensson och Wijnaldum. Ja, det är den här kedjan. Låt dem spela. Jag menar, det sista matchen för året. Kör de så hårt det någonsin går. Jätteläge fram till 2-1. Ja. Ja, det är en fantastisk reflexräddning av den finske målvakten. Ja, det gör ju Tony mål alltså. Nästan 10 gånger av 10 tänker jag säga, men nej. Han får inte upp skottet riktigt där. Då är det så att Sverige behåller Mårtensson inne med Wijnaldum och Ledin. Wijnaldum står skottberedd för att ta emot tekningen från Mårtensson som halvvinner den med hjälp av Per Ledin som fortsätter att övertyga i sin VM-debut. Wijnaldum åker runt lite grann med oss i Vänernen. Titta vad fint han spelar just nu. Det är blixtrande nära 2-1 igen. Den här kedjan fortsätter att vara konstruktiv. Ja, både Mårtensson och Ledin står parkerade framför Bäckström där. Tomo Roto mot Strålman och Frögren. Wijnaldum. Wijnaldum, kan han hållas kvar finnarna i egen zon? Ja, med hjälp av Anton Strålman som är en annan spelare som har en uppåtgående trend och har haft det under VM. Mårtensson.
Letar efter polaren Weinhandel. Nu börjar de spela som om det vore i elitserien och i Linköping igen. Det blir, det, varje gång de är inne händer någonting. Va? Det blir en tempoökning. Passningarna sitter på bladet. Va? Och det är, just det jag menar att det är flera som måste följa efter. Eller så måste Bengan se vilka gör det här jobbet och spelar dem extra mycket. För det är många som är bra, men det är många som faller ur ramen. Spela de som är bra. Johan Andersson. De här killarna är bra till exempel. Ja. Ger dem mer istid. Rickard Wallin, de spelar efter sina resurser tillsammans med Fabricio. Så kommer också Niklas Wallin, stöter upp från sin backplats. Och det har han gjort, det har han vågat göra mer och mer i VM. Han gjorde det väldigt bra också mot Kanada. Tycker jag med. Johan Andersson försöker få hjälp ner i sarghörnet. Någon måste komma dit och hjälpa honom. Fabricio är där. Kan Johan själv jobba loss pucken? Kanske ja. Han är attackerad hårt. Ja. Attackerad i utvisning. Och det är ett bra jobb av Johan Andersson som får med sig en utvisning på Mikko Koivu när det är 7:37 spelat av andra perioden i bronskampen i Quebec. Ja, riktigt bra gjort av Johan Andersson. TV6, inte bara hockey. Imorgon seriestart för Breaking Bad. Imorgon på TV6, 21:30. Breaking Bad, det kanske det är vad vi behöver också för Tre Kronor nu när det är underläge 0-2, strax halva bronskampen spelat i Quebec. Sverige har numerärt överläge eftersom Mikko Koivu kommer att sitta och utvisa 2 minuter för en crosschecking. Anton Strålman, powerplayvakt, precis som Alexander Eder, båda tillhör NHL. Mick Mårtensson får inte börja det här numerära överläget. Istället är det Niklas Bäckström som ska vara hjärna tillsammans med Patrik Hörnqvist och Fredrik Varg. Bäckström styr upp då mot Strålman som inte kommer åt att skjuta. Pucken glider ifrån lite grann. Bra svensk spel. Och Bäckström tar skottet precis utanför stolpen hos namnen i det finska målet. Bäckström tar ner lugnt och fint på tennis. Spelar elegant till Strålman. In med både Hörnqvist och Varg som står parkerade framför den finske målvakten. Fredrik Varg. Sargspel, perfekt. Ett bra svenskt powerplay. Det måste bli fler skott bara. Strålman letar efter skottläget. Bäckström ska styra. Så kommer skottet från Bäckström. Det känns som att det är fel avslutat i det läget. Inländarna spelar ju väldigt liten box också. Bäckström, lugnt och säkert. Håller undan. Kan han också få upp pucken till Hörnqvist? Han letar efter den möjligheten. Den har fungerat tidigare i VM. Skott Edler. Ja, inget bra att ta skott. Bra powerplay, men Edler tar ett dåligt beslut där och skjuter från riktigt dåligt vinkel. Frustrerat avslut. Ja, men powerplayet, intentionerna var riktigt bra innan där och Hörnqvist stod parkerat framför målet. 40 sekunder kvar när Mårtensson tar in pucken, försöker att nå upp till Fernholm. Då är Weinhandel och Ledin inne på isen. Finland har Salmela och Leppistö, Peltonen och Niko Kappanen. Bra gjort av Fernholm. Fernholm åker hela vägen. Ja, det kan han ta för en hakning där i första skedet faktiskt. Men det gör inte domaren som är från Kanada som befinner sig i närområdet av Fernholm, Guy Pellerin. Det är Mårtensson. Per Ledin väljer att spela mot Mårtensson och ska försöka återerövra pucken också. Weinhandel bryts ner och en utvisning. Det blir inte det. Finland återigen fulltaligt. Och då kommer en utvisning här och det är Per Ledin som blir träffad. Och det ska bli intressant att se vad domaren kommer att döma av detta när det är snart spelat 10 minuter av andra perioden. Ledin tar sig upp för egen maskin men åker bort. Jag tror blödande till det svenska båset och vi kommer att ha en avblåsning 9:58 in i andra perioden. Ja, han blöder. Och då är det. Han blöder rejält också, Leffe. Och det kommer att bli 2+2 på det där. Och det är ingen snack om det. Leppistö åker ut och sätter sig i båset. Vi ska se här vad som händer. Får han bara 2 minuter? Ja, det är ju alltså... Nej, de ändrar nu. De ändrar. Ja, det var riktigt fult. Ja. Och det är ett numerärt överläge för Tre Kronor igen. Leppistös klubba gick till och med av. Om det berodde på smällen vet jag inte, men den är av i alla fall här. Ja, Leppistö som är en av 6 VM-debutanter i det finska laget som Doug Shedden har tagit ut. Shedden som gör sin sista match är ju så att han ska ersättas av Jalonen efter den här turneringen. Ja, nu gäller det att vi hänger dit den här. Vi får inte så här många chanser till. Sverige som bara har gjort
3 powerplaymål på de senaste 19 VM-perioderna. Ja, det är ju en bedrövlig statistik. Hörnqvist. Tackling i ryggen på Strålman. Ja, det är Antti Jussiniemi som jag tycker är en av Litiens fulaste spelare. Fegaste spelare faktiskt. Då är vi 2, Andreas. Härligt. Bäckström, Hörnqvist och Varg ska styra upp det svenska powerplay-spelet. Det går lite snabbare nu när Bäckström tar pucken in i anfallszonen. Magnus Johansson får ta hjälp av Varg för att placera pucken hos Bäckström. Enkelt och fint ska det vara. Edler, Johansson. Mycket skott, mycket Bäckström, skott. Bäckström, då styr Kappanen bort skottmöjlighet, men det är inte tillräckligt. Bra skott av Magnus Johansson, det är massor med svenskar inne framför Bäckström. Ja, det är underbar flippmacka Bäckis lägger där, underbart mjuka handleder. Den där du, den brytningen var med liten marginal på Magnus Johansson. Ja, men Mangan är kall och han har ett otroligt spelscene vad kan läsa. Ledin är på isen igen. Per Ledin spelar igen. Magnus Johansson ställer upp då. Då har vi Daniel Fernholm som skytt uppe på blå linjen. Studsar pucken på den här eländiga sargen som har ställt till det för samtliga lag under VM i Quebec. Men Sverige behåller trycket genom Fernholm. Fernholm är Mårtensson som gillar att stå just i den här positionen och styra det svenska numerära överläget. Det återstår 2 minuter lite drygt i powerplay. En jätteräddning 2 gånger om från Niklas Bäckström. Först från Weinhandel och returen också från Daniel Fernholm. Magnus Johansson, Mårtensson letar efter ny lucka. Kommer skott här. Skott, ett fladdrande skott som också går på retur. Och då kommer det bli utvisning på Per Ledin för en slashing på Niklas Bäckström. När vi har spelat i 11 minuter och 58 sekunder av andra perioden. Så blir det alltså spel 4-4 i 2 minuter. Ja, det är riktigt bra powerplay igen här. Och Mårtensson hittar ju Fernholm där som... Bäckström är med och täcker efter isen som han gör idag. Du måste få upp pucken en eller två dess till de där lägena, vilket inte är så lätt. Men vilka räddningar av den finske målvakten. Ja, vi kommer att få se den situationen här. Där kommer skottet, 2 framför mål. Han är bara där och hugger. Han har klubban i isen, Ledin. Löjligt. Ingen utvisning. Men det är så dömt. Och det kommer att vara spel 4-4 i exakt 1.50. Bra gjort av Ekman som står kvar på blå linje och läser sönder den finska spelidén. Bryter också passningen ämnad för Temusellen. 2 stycken bra saker gjorda i samma byte från Ekman. Ja. Här kommer Strålman som får bra yta att åka in med pucken. Han med sig Ekman som går in framför mål. Ekman istället här nu. Nisse Ekman, bra rörelse mot Salmela. Åker omkull och vi kommer att ha finsk utvisning. Och då har vi lite marginaler med oss i det här läget. Salmela blir förbannad för att han åker på en tripping när det är 7.26 kvar av perioden. Ett svenskt numerärt överläge kommer. Men... 7.26 kvar av andra perioden i bronsmatchen mellan Sverige och Finland. Det är finsk ledning med 2-0. Men det är en riktigt skön VM-stämning. Och det hettar till när utvisningarna kommer i andra perioden. Och Sverige kryper närmare och närmare en reducering. Ja, några riktigt bra powerplay. Och nu spetsar vi till här med Bäckström ihop med Mårtensson och Weinhandel och Strålman på backen. Bäckström ska teka. Pucken tillbaka då till Strålman som kan ladda där. Nej, han vänder att välja att spela istället. Hade bra skottläge mot en backande Mikko Koivu. Sverige med Weinhandel också skott från Bäckström istället. Det känns... kan han rädda kvar den inne? Nej, det går inte. Jag måste säga en sak här. Jag vill hellre ha Mårtensson i den positionen än Bäckström. Och en typ Johan Andersson eller någon Fredrik Varg inne på kassen. Här blir 2 kockar på soppan här. Strålman kommer in långt och skjuter och Bäckström lämnar ingen retur och det är ett bra finskt målvaktsarbete. Här hann inte Sverige riktigt fram med sina spetsar in mot den finska kassen. Nej, det är lite det jag menar också och Mårtensson har ett bättre skott än vad Bäckström har också. De är båda väldigt spelskickliga men Weinhandel och Mårtensson har bättre kemi än vad Bäckström och Weinhandel har. Kan vara mycket bättre. Antti Jussiniemi står där inne tillsammans med Sakko Koivu och... Mikko Koivu. Sverige fortsätter med Bäckström, Weinhandel, Mårtensson och Strålman. Bengt-Åke Gustafsson toppar alltså. Men Sverige kan inte gräva tag på pucken.
Weinhandel. Weinhandel kommer i den här positionen där Getzlaff gjorde mål igår mot Sverige. Ja, det är fräckt av Weinhandel att ta ett skott där. Typiskt målskytt som vågar i de där lägena. Mårtensson håller i och håller i. Bort mot Weinhandel var det tänkt. Vi har sett den här varianten tidigare från firma Weinhandel Mårtensson. Weinhandel som ska styra nu då. Hittar han någon passningsväg? Ja, det blir här fram via skridskor mot Bäckström. Så kastar sig Sakko Koivo ner och finnarna vill ha en utvisning. Får det inte. Istället kanske kan det bli ett mål. Bäckström kommer in och försöker checka tillbaka pucken. Men det är ett bra jobb av Sakko Koivo i egen zon. Och då kommer kontringen då via Läppistö mot Strålman. 20 sekunder kvar i numerärt överläge för Tre Kronor som slår en icing puck. Ja, nej, det hände liksom ingenting där i 4-mot-3-spelet. Och jag kommer tillbaka till det där lite. Att Bäckes och Mårtsson är samma typ av spelare, va? Och båda kan inte vara inne samtidigt i det där läget. Nu är det spel 5-mot-4. Och lite mindre ytor att briljera på i powerplay. Sverige har då Ekman, Marcus Nilsson. Och Robban Nilsson inne. Eder Johansson i backar. Den här kedjan måste vi ha igång. Det har inte hänt någonting idag. Robert Nilsson. Kall Johansson är så nära att han också lyckas med idén att hålla spelet kvar in i den finska zonen. Robert Nilsson slår in pucken mot mål. Där kommer Nils Ekman störtande. Han väntar fortfarande på första VM-fullträffen. Ja, det är Marcus Nilsson som står för energin och försöker göra någonting i den här kedjan. Edler. Där ska det vara en ytterforward. Avlasta. Båda var på samma kant. Nu då? Nu kan du sticka eftersom Sakko Koivos klubba gick sönder. Ekman, han blir stressad i den situationen av Läppistö. Fabricius inne på isen, det var länge sedan. Ja, Frögren slog iväg klubban för Selänen där. Det tur att inte han åkte på en utvisning. Så kommer Johansson och tacklar Selänen. Men det är Tomoroto som tar det första skottet på en evighet för Finland. Okej, nu går vi. Det var ett snabbt finskt byte. De hoppar in för tidigt från båset för att backchecka på svensken där. Bra! Ett styrningsförsök av Johan Andersson på passningen från Fabricius. Ja, det var ungefär 5-6 minuter sedan vi såg den här kedjan. Men så fort de kommer in, då händer det någonting. Mera istid. Och de jobbar. Ja, det är på grund av det de skapar någonting också. Inställningen är viktigare än talang och teknik och allting, va? Johan Andersson gör ju en förträfflig turnering. Ja, fantastiskt duktig han var det. Antti Jussiniemi för Finland. Tvingas att vända om för Sverige. Lägger ut trycket vidare ner mot den finske målvakten. Hörnqvist, Varg och Bäckström inne. Fernholm och Magnus Johansson. 3 minuter kvar av andra perioden. Magnus Johansson sätter igång Bäckström. Bra spelat. Kommer Bäckström med fart också. Hittar ut till Fredrik Varg. Bra skott. Högt upp på axeln på Niklas Bäckström med det finska målet. Och det kommer bli tekning nere i den finska zonen. Någonting måste hända för att vi ska få till en förändring av matchbilden när vi inte lyckas göra mål i powerplay. Marcus Nilsson skulle jag vilja ha in också någonstans, kanske med Hörnqvist och Bäckström, även om Varje har gjort det väldigt bra. Men Marcus är en målskytt, en tuff spelare och kan ta hand om de här olika situationerna runt målet. Kort Läppe, vill ha tre kedjor? Det tycker jag absolut. Det finns ingenting att spara på nu och jag tycker Ekman och Robban Nilsson och kompan inte, där händer ingenting. Ska se om det här också blir direktiv från den svenska coachbänken. Just nu är det Hörnqvist och Varg som spelar med Bäckström mot stjärnorna, Koivobröderna och Sällene. Wallin. Och Varg åker då, det är han som ska göra det här dyngörat i kedjan.
Bäckström. Finns det någon att kombinera det hela med när det blir ett svenskt byte? Ja, finnarna har fyra man på egen blå linje som står och möter. Nu går det fort. Sällene trampar inte, han har varit inne ganska länge. Mikko Koivo. Och det är bra backjobb av Daniel Fernholm som hindrar Sällene att komma in framför Stefan Liv. Fernholm har gjort en bra match tycker jag i det offensiva och defensiva spelet idag. Ja, och det gjorde han även i gruppspelsmatchen mot tjeckerna. Sen blev han bortblockad till kvartsfinalen. Ja, men han hade problem innan i turneringen och såg stabbig ut speciellt i försvarszon. Där spelar han bra igen. Hittar ett uppspel mot Mårtensson. Man ser på honom att han spelar ju bra när han är inne på isen med Mårtensson och Weinander killarna. Men här tappar han och då blir det genast en farlighet när Niko Kappanen sökte efter Jussi Jokinen. Fernholm ner i planket mot Jussi Jokinen. Och då måste Weinander vara där och hjälpa till. Och det kommer att bli blockering, tekning nere hos Stefan Liv. Den där situationen vi såg med Daniel Fernholm vid långplanket där vid egen blå linje, det är, tycker jag, en av hans svagheter, att så enkelt kunna gå förbi 105 kilo back där, det är alldeles för mesigt helt enkelt, och det är en av hans svagheter. Ja, jag håller med, och det är väl antagligen därför han inte har fått spela hela tiden också. Tekning Marcus Nilsson mot Olli Jokinen. Ekman, Douglas Murray, ja, Magnus Johansson. Jag tycker också att nu är det läge för Murray att sätta in en sån där riktig kyss på någon, va, och få en ändring på matchbilden. Om det någon gång har varit läge så är det nu. Kanske han får lite koll på den pucken. Det var synd, han är bra skottläge. En minut kvar av andra perioden. Ossi Väänänen. Olli Jokinen. Ingen icing. Peltonen. Undan av Marcus Nilsson, det var viktigt. Peltonen får jobba där nere. Magnus Johansson måste ha hjälp. Marcus Nilsson hjälper till mot Tomo Roto. Sverige kan till slut trassla ut pucken ur egen zon. Bra gjort av Douglas Murray som gamblade lite grann och klev fram från egen blå linje. Så kan han inte byta för att Finland kontra genom Sällene. Han är rätt trött i påkarna nu, Douglas Murray. Här har vi energikedjan igen. Se om han kan skapa den sista 15. Oh, där han använder kroppen perfekt, Johan Andersson. Och tacklar om kullen finske spelaren. Edner, skottläge för Alexander Edner i plocken. Som han tappar ut sen pucken. Bäckström, den finske målvakten, är rasande på domaren och menar att han blev interferad. Ja, snälla Bengt Åker, spela de här killarna mer om du vill ändra matchbilden. Snart plockar vi upp...
Att det inte är spelet med puck som är så avgörande, utan att Rickard Wallins grovjobb utan puck är att dra på sig motståndare, röja upp, ligga i vägen, vara en allmän elacking, ger möjligheter för andra spelare. Fredrik Varg har en avgörande, men det är jobb utan puck som måste bli bättre killar. Sverige jobbar för att få loss pucken i egen zon då. Finland som inte har besegrat Sverige i en värdematch, alltså VM eller World Cup på väldigt, väldigt länge, alltså i stort överläge, 3-0, och jobbar med Olli Jokinen mot Anton Strålman. Kan Strålman få ta på den här pucken, Niklas Bäckström då mot Ville Peltonen? Nej, nu åker finländarna runt med det svenska försvaret. Och det är tur att Bäckström följer med Ville Peltonen. För där hade det annars varit färdigt för 4-0. Finland skapar med de här ständiga platsskiften väldigt mycket mer, tycker jag, på ett lättare sätt än vad Tre Kronor gör. Ja, de gör det, och nu kan de ju spela lite för resultatet, dra sig tillbaka. Sen när de får pucken håller de in pucken och varvar. 2001 vann Finland med 5-4 i Köln i VM. Sen dess har Sverige haft marginaler och vänt ständiga underlägen och kommit tillbaka. Och det är det vi får hoppas på att Kronor ska göra även den här kvällen. Sällene kommer inte ut i pucken i egen zon. Istället är det Mårtensson som jobbar mot Jussiniemi. Weinhandel då, mot Mikko Koivu. Sverige står bra upp på blå linje, men Fernholm kan inte få pucken förbi Sällene. Och då blir det åka snabbt för Magnus Johansson som gör det. Oh, vad snabb han var, Tennus Sällene. Ja, men vad bra Magnus täcker pucken där och levererar en passning direkt. De är inte trötta här, grabbarna, och jag ser på Patrik Hörnqvist och Bäckström och Varg här. De står ju upp och bara vill in, va? Det är bara att spela dem hur mycket som helst nu. Magnus Johansson tar sats, kommer långt via Vänernens klubba. Weinhandel måste få hjälp ner i arbetet kring sargen. Då kommer Ledin och röjer runt mot Tomo Ruto. Klipp på Edler. Ja, där tittar Mårtensson. Han vill att Edler ska komma fram tidigare för att det ska bli understöd till svenska forwards. Ett stort glapp annars. 2-1 läge för Finland. Olli Jokinen hinns i kapp av Alexander Edler, och så åker Jokinen om kullen svenska buren, och det ska vara tekning i mittzonen. Vad händer där nere, Leffe? Coachas det någonting nu? Nej, inte särskilt mycket. De har ju konversation. Jag ser, ni ser bättre än jag, men det händer ingenting i laget, och jag tycker det skulle ha hänt någonting för länge sedan. Jag tänkte lite på Niklas Bäckström, våra Niklas Bäckström. Man har ju så otroligt höga krav på honom, och man har varit lite kritisk mot honom också. Men en sak man måste tänka på, första året i NHL, han spelar alla 82 matcherna och ett slutspel. Mycket mer hårdare matcher än man någonsin har varit i världens tuffaste liga. Det kanske har varit svårt för honom att ladda om till en VM-turnering och med sig samma energi, så att vi ska inte bara gnälla på Niklas, va? Nej, men jag tycker faktiskt att han har varit ganska bra idag. Han har varit bra med pucken, haft bra fart på skridskorna. Men det är klart att en sån spelare måste också ha en kanske lite annan typ av omgivning än vad han har. Bengan Hörnqvist är bra, men jag skulle vilja ha en starkare, tuffare spelare inne där som just Marcus Nilsson. Ja, det har vi varit eniga om hela turneringen. Jag håller med. Här har möjlighet kanske med Johan Andersson. Och då kastar sig Ossi Väänänen och får klubban emellan. Utmärkt möjlighet för Johan Andersson. Tomo Ruto. Koistinen. Murray bombar Koistinen. Murray är grinig. Och det krävs att någon är lite grinig nu. Skapa lite känslor i den här matchen, för den går lite grann på finsk metodik. Och det blir en tekning ner i den finska zonen i alla fall, när det är nästan bara en halv period kvar att spela. Ja, just tekningar i offensiva zonen nu är väldigt viktigt att vi vinner dem. För vi skapar inte så mycket målchanser flygande, utan det blir på såna här situationer. Fabricio spelar då med Bäckström och Patrik Hörnqvist. Då finns Anton Strålman inne som skytt. Men återigen en vunnen finsk tekning. Det har varit ett ganska tamt ämne under hela VM för Sverige. Bäckström får hjälpa till. Hämta upp och bygga långt nerifrån. Djupt nerifrån tar han sats, Bäckström. Tvingas om eftersom Pilström stör ritningarna. Och så blir det en icing
efter 9:40 tredje perioden. Champions League-final, den missar ni definitivt inte på onsdag i Moskva mellan Manchester United och Chelsea. Och imorgon sista dagen på Irish Open, Viasat Golf, imorgon 14:00. Då är det dags att plocka fram, är det järnsjuan det kallas? För nu gäller det att slå långt och få bollen, det vill säga pucken i det här ämnet, långt bort från egen zon, snabbt upp till Finlands domän. Det är bra. Ledin kan gå på den. Johansson, bra Magnus Johansson, och ligger pucken fri och så studsar den återigen förbi Weinhandel. Ja, vi har lite missflytt med de där studsarna också. Den hamnar inte, det är inte bara dåligt, va? Det är mycket missflytt vi är där. Magnus Johansson. Det är det här momentumet jag tjatar om ofta, det gör jag ofta som coach också, att man måste bryta det här momentumet när pucken studsar fel, när finnarna får matchen dit de vill. Det måste man som coach gå in och bryta så tidigt som möjligt när man upptäcker det. Ja, och som spelare också, som individ. Och Sivänen jagas av Varg. Johan Andersson spelar igen, och då är det i alla fall så att Tre Kronor går med lite coachning på de här hetare spelarna. Skottstyrningsförsök, bra gjort av Fredrik Varg som åker in tillsammans med Johan Andersson och Rickard Wallin och stör den finske målvakten som får problem. Men Sverige måste kunna plocka returer. Edler hjälper till och Douglas Murray ner i sarghörnet. Sverige kommer loss med puck, det var bra gjort Johan Andersson med hjälp av Rickard Wallin. Och då så tvingar Patrik Hörnqvist. Och så tar domaren båda. Varför tar han båda? Nej, han tar... Patrik Hörnqvist gjorde ju ingenting. Nej, men han tycker att han slår på målvakten där, vilket jag inte tycker han gör alls. Då tar domaren i alla fall ut en av vardera laget. Ville Peltonen är framme och gafflar med den kanadensiske domaren. Och dömer han ut båda för en för slashing och en för roughing. Salmela ska ut. Ja, det där är ju... Ja, är petigt. Och det är ut med Hörnqvist och Salmela i spel 4-4. En klassisk fråga, vilket lag gynnas mest? Ja, verkligen bra fråga. Alltså, jag ser Strålman på isen, så då tycker jag att det ska gynna Sverige. Bäckes är duktig här också. Vill Strålman skjuta, vi ställer över till Frögren. Sverige också med Fabricius inne, med Bäckström framåt. Finland kontrar med att ställa Tuomo Ruoto som är en fantastisk skridskåkare. Håller Jokinen, Koistinen och Jokela. Ja, de håller ju pucken nu här, det är att döda tid finnarna så mycket de kan. Ja, det bara rinner iväg, det är strax bara 8 minuter kvar av bronsmatchen. Väldigt jobbigt att åka och jaga puck i det här läget, va? De bara vänder hem, gör det väldigt bra. Det här är vad, tror jag, Leffe menade. Du bara är på den finska metodens väg. Koistinen då, nu går han över röd linje. Det var ju överraskande. Fernholm. Strålman. Weinhandel och Mårtensson inne. Så lite avvaktande svensk spel. Anton Strålman tar sats då från egen zon. Då sticker faktiskt Stefan Liv eftersom Sverige gör en riktig coachning, för det är ingen avvaktande utvisning, va? Nej, vi satsar på... En extra ytterspelare som satsar Bengt-Åke Gustafsson allt. Magnus Johansson skjuter tätt utanför. Intressant coachning. Och då måste Sverige åka i kapp den där pucken. Fernholm hämtar in den. Det är alltså 7:30 kvar när Sverige har plockat ut Stefan Liv ur kassen. Och Magnus Johansson tappar pucken. Ja, det är friskt vågat av Benga. Och det är blåst för många spelare inne i det svenska laget, och vi kommer ha en utvisning på Tre Kronor istället. Men jag tror att det kommer att bli reparerat, den assisterande domaren har gjort fel. Bronskamp i Quebec, här har ni matchens bästa spelare i Tre Kronor. Ja, då är det först då Mattias Weinhandel, som jag tycker är väldigt pigg, har varit pigg hela turneringen, skapar mycket. Tony Mårtensson, hjärnan i den här kedjan, bra både fram och tillbaka. Per Ledin,
som står för mycket energi och inte rädd att skita ner sig. Det är alltså spel 4-4 i ytterligare 22 sekunder när det är spelat 7-12. Det var så att den assisterande domaren glömde bort att Sverige hade plockat ut målvakten Stefan Liv. Och då tog han alltså för 5 stycken utespelare. Men då blev han tillrättavisad av domaren från Tyskland, Daniel Pechasek, som uppmärksammade honom på just detta. Och det blev alltså ingen utvisning för Tre Kronor. Marcus Nilsson och Bäckström inne tillsammans. Det här är ju en liten förändring. Det är ju ungefär så här som Andreas och Leffe har pratat om att vi vill se. Men här är Mikko Koivu på väg att balansera sig rakt genom det svenska försvaret. Båda lagen är alltså fulltaliga. Och det är mindre än 7 minuter kvar av bronsmatchen. Vi får väl hoppas på lite finska nerver nu kanske. Att historien upprepar sig. Ja, det finns massor av exempel under de senaste åren hur Finland har tappat mot Sverige i VM och OS, World Cup-matcher, avgörande matcher, stora ledningar. Ja, men man ser inte så mycket tendenser till att det ska hända, va? Det är inte de här klara målchanserna och energin i spelet. Jag tycker det var tufft av Bengt-Åke att ta ut Liv där och försöka, men han borde ha gjort vissa förändringar tycker jag tidigare i matchen just i laget och spelat hårdare på spelare för att skicka de signalerna tidigt in i laget för att just ge energi. Det är lite diskussioner mellan Per Ledin, vem annars, och Olli Jokinen där nere framför Leffe. Men en sak som har diskuterats före matchen är att Sverige fick ett par, tre, fyra mindre timmar att vila sig inför den här matchen. Och att det kan vara en avgörande fördel. Jag ansåg finländarna åtminstone att det var en fördel inför matchen. Jag tror inte det har någon större betydelse, utan det är som många av oss har påpekat att det här är ett mentalt spel, va? Så det här dagen efter en urladdning som igår. Sen fick Finland ledningsmålet och har efter det spelat väldigt smart. Va? Tre Kronor har ju skjutit mest överlägset, men det blir ofta så när ett lag jagar. Att vi inte har kunnat utnyttja utvisningarna heller i powerplay, det har ju varit... Vi har ju haft chanser, va? Men vi har inte kunnat sätta dit dem. Det är 6 minuter knappt kvar av matchen och Finland bara stänger mittzonen rejält. Och det känns som att Sverige, om Sverige ska överhuvudtaget ha en chans att komma i kamp, måste få ett numerärt överläge. Illa kvickt och ett mål ännu snabbare. Alexander Edler. Ekman ska följa vilka som spelar nu. Ja, då är Ekman in och kör tillsammans med Bäckström och Hörnqvist. Det är en förändring igen. Om det är bestående eller om det är mitt i det svenska bytet ska vi ha koll på. Sakko Koivu. Nej, nu är det lite nedslagna blickar i det svenska laget. Det är ingen glöd i blickarna längre här nu tyvärr. Det finns ingen samband mellan Ekman och Bäckström. Kommer Ledin in igen och då är snart Weinhandel och Mårtensson på plats också. Det känns som att det är de som ska göra det för Tre Kronor. Då går Tomo Rotos klubba sönder och det är 4 finska spelare med klubba än utan. Roto får snabbt en ny klubba. Ledin fångas in av Olli Jokinen. Hålls i där nere längs sargen och måste få hjälp av Bäckström om man ska få loss pucken. Bäckström tar återigen ett väldigt långt byte. Edler fram, jobbar, hjälper till ner i sarghörnet, får loss pucken kanske då. Via Bäckström, skott kommer. Bäckström i form av finsk målvakt styr ner den i hörnet. Jag tror däremot, kanske i motsats till Andreas, att det här med sen match och en ganska fysisk match som igår då mot Kanada har en viss betydelse, speciellt när man kommer i underläge. Ja, det kan det ha, men det blir inget bättre om man ältar i det, va, som spelare. Som spelare måste man bara glömma det. Det är en avvaktande utvisning och Sverige får då ett numerärt överläge och pressar ner pucken för att få tekning också i anfallszonen. Och det blir så med 3:37 kvar att spela så kommer Sverige att i alla fall få en liten chans att hinna i kapp kandidater. Nu ska vi ta ut målvakterna, ursäkta. Ja, kandidat idag, Tre Kronors bästa spelare idag. Jag har valt Mårtensson-kedja med Weinhandel som varit duktig. Mårtensson som alltid är duktig och Per Ledin som står för energin och inte är rädd att gå in framför motståndarnas mål. Och den bästa kedjan genomgående för Tre Kronor i turneringen. Då ska Tomo Roto ut
till utvisningsbåset. Den ena av de här två beryktade bröderna, Jarkko Ruoto, är den andra. De är inte speciellt lika i spelstil, men till lynnet väldigt lika varandra. Det fanns faktiskt en tredje brorsa, den mest talangfulla, men han blev tidigt korsbandsskadad och borta från karriären. Sex stycken spelare från Tre Kronor står nu redo för att vinna tekning mot fyra stycken finska. Sakko Koivu ska teka för Finland, men tekningen vinns av Bäckström. Skott Edler, precis utanför pucken, ligger fri. Och den tas av Marcus Nilsson. Skottback också uppe på blå linje. Anton Strålman lägger ner. Och det är massor av trafik framför Bäckström, Niklas. Niklas Bäckström för Sverige istället. Letar efter passningsväg. Hörnqvist står i favoritposition och skjuter, men han står lite i skugga. Edler, Bäckström. Lägger inte in den framför mål. Återigen skottläge för Edler. Den här gången tar han skott. Och styrs utanför av Johan Andersson. En nyckelspelare för Finland har helt klart varit Niklas Bäckström, målvakten. Ja, han har varit enormt duktig, gjort en riktigt bra match. Sverige bara matar ner, stoppas av Edler. Kan Sverige få in pucken framför mål? Det återstår mindre än 3 minuter av matchen. 1:10 av utvisningen. Bäckström håller i. Tacklas av Jokinen. Och Bäckström försöker med en fräckis flippa pucken över till Marcus Nilsson. Det krävs rejäla tag nu. Marcus Nilsson åker in då. Bäckström styr. Händer det någonting då? Vänder upp, han styrs bort av Mikko Koivu. Trångt framför målvakten Bäckström. Och returen går ut till Koivu. Och det är 4-0 i Quebec. Och Finland har vunnit bronset. Ja, det är ridå ner kan man säga. Och ja, jag vet inte vad jag ska säga riktigt. Det blir mycket runt. Ja, det blir det. Man söker i de här lägena att pucken ska upp till backarna. Vi hade några backskott va, men... Ja, folk på mål, men det är liksom nära, men inte hela vägen. Man brukar säga att det blir spel öst och väst istället för nord och syd. Det blir mycket så, och håller i pucken lite för länge. Men ja, man letar efter den avgörande passningen, va? Men det är svårt att finna försvara sig med näbbar och klor. Känns lite bittert faktiskt. Och det är bara 2:25 kvar att spela av denna bronsmatch. Och då står återigen Stefan Liv i kassen. Och Sverige fick ingen riktig spets i det numerära överläget 6-4. Det menar, vi överlever i alla fall i powerplay med skott Fernholm. Jag följer det när Weinhandel jobbar loss pucken ut till Magnus Johansson. Magnus Johansson hittar inte heller någon väg in att lägga passningen mot mål. Där kommer pucken in mot Ledin då. Ledin petar ut den till Fernholm som skjuter rakt på täckande Nikko Kapanen. Mårtensson fastnar i planket mot Niemi. Fernholm på tennis håller kvar pucken. Sverige jobbar i alla fall för att knäcka nollan på Finland. Finland är fulltaligt. Fernholm kan skjuta. Fernholm skjuter också. Skott. Rättning i hård trafik. Niklas Bäckström, Finlands målvakt. Ville Peltonen, Kapanen, Ruoto. Och det är puck upp på läktaren. Ja, vi ska säga också att Kenny Jönssons frånvaro har nog betytt väldigt mycket för moralen i hela det här laget. Så har vi då listan av Tre Kronors bästa spelare ikväll. Ja, Weinhandel, Mårtensson och Ledin. Den bästa kedjan för Tre Kronor i turneringen. Vi sätter igång och röstar naturligtvis. 1:23 kvar och Sverige kommer att spela med Douglas Murray inne på isen tillsammans med Edler som backar Fabricius, Wallin och Varg. Den här kedjan borde kanske ha fått ännu mer speltid. Ja, framförallt Varg och Wallin var ihop med Johan Andersson tidigare i matchen när de kom in och gjorde bra byten hela tiden. Tycker jag, de visade en energin, de var inte trötta, spela de killarna. Och det här är alltså den tredje raka bronsmatchen som går förlorad för Tre Kronor. 2007 i fjol alltså i Moskva mot världsnationen Ryssland 3-1. Och 2005 så var det återigen Ryssland som stod för motståndet, vann med 6-3.
Och Sverige försöker i alla fall, de jobbar ständigt. Det här är ju killar som inte slutar jobba trots att stå 0-4 och det är mindre minuten kvar. Det kan man beundra dem för, Kalle Fabricius och Fredrik Warg och Rickard Wallin. Ja, det är lika gott. Tre Kronor jobbade hela vägen, va? Men skillnaden mot de här bästa lagarna som Kanada och Ryssland är att spetskompetensen finns inte riktigt i Tre Kronor. Va? Vi jobbar till oss chanser, men Getzlaff, Hitlius och Nashton gör mål. Kowalczyk har inte han gjort en mål, men Ovechkin och killarna gör mål. Va? Sverige har inte de här naturliga målskyttarna. Det är Weinhandel och sen är det inte mycket mer. Och Patrik Hörnqvist. Hörnqvist, exakt. Men imorgon så missar ni naturligtvis inte finalen som går här i samma arena. Då Ryssland ska utmana hemmanationen. Kanada om guldet. Finland är på väg till sin 10:e VM-medalj och gör det med övertygande siffror. 4-0 mot Tre Kronor. Ja, och jag är tagen. Jag tycker synd om killarna. Missar en medalj, det är alltid jobbigt. Ja, vad säger Håkan? Det blev ingen stor bronsmatch detta. Jag säger 13, Håkan. 13. Mm. Skott hade Finland, ja, på hela matchen. 4 gick in. Man kan ju prata om effektivitet. Eller så kan man prata om annat, att det var tveksamt och uddlöst i Sverige och att man därmed öppnade för Finland. Och Sverige hade 36 skott. Exakt. Ja. Det skiljer lite. Alltså det tyder ju lite på vad man kallar koncentrationen, orken, ambitionen fanns. Det är lite tråkigt där, eller väldigt tråkigt där, att Finland vinner en bronsmatch så enkelt utan att egentligen spela bra. Ja, för det innebar ju bara att de fick ledningen, och när vi fick ledningen så drog de sig tillbaka, spelade utan egentligen konstruktivitet och bara väntade ut oss, och vi gjorde misstag och gick i fällan. Det var 2 minuter kan man säga som avgjorde den här bronsfighten, och det var Pilströms 1-0 som följdes av Niskalas 2-0. 3 gånger var vi så att säga på kille i fel tillfället, 1 sekund för sent. Och även här, va, går vi på en lätt screening och så kommer vi inte ut. Plus att vi har folk framför mål som också får stå med sin framtida och styra händelserna. Va. Så att det är lite tamt och blekt beroende på att det var jobbigt igår kväll. Leffe Bork, vad har du för reflektioner efter den här matchen? Första målet för finnarna är viktigt, speciellt eftersom vi hade sen match igår. Uteblivet mål i powerplay när vi hade chans i 4 minuter, både 5-4 och 4-3. Och för sen reagering i coachningen i tredje perioden, tycker jag. Jag tycker man skulle ha börjat direkt att ge lite energi i laget genom att coacha laget hårdare. Det tände aldrig till, Andreas. Nej, det gjorde inte det, och det har mycket med att göra att många har inte energin i laget, många underpresterar, och de som är heta får spela för lite. Ja, men sen, alltså jag ser ett klart tydligt tecken. Vi fick kämpa ända in på målsnöret igår, och det var sent. Man orkade inte tända om, för ända från liv bak i mål, va? Eller om du säger Bengt-Åke i lagtagningen, har varit tveksamma och liksom hittat och försökt leta någonting. Men det fanns inte kraften idag. Sverige har alltså förlorat 3 bronsmatcher. Det är 1 medalj nu på 4 år, va? Ja. För Tre Kronor. Ja. Men vad säger ni om den signalen som Benga skickar när han ställer Stefan Liv i den här matchen? Vad säger du, Andreas? Jag är lika förvånad som alla andra. Va? Men, och han ska ju helt klart ta 2-0-målet. Ja. Sen vet jag inte om det har blivit någon skillnad. Jag tycker utespelarna var för dåliga då. Det spelar ingen roll om det har varit Henke eller Tellan i målet. 13 skott, 3 mål och 1 i öppen kassa. Alltså 3 mål på 13 skott. Jag kan inte ens räcka ut procentsatsen. Det blir inga vackra siffror. 2 målen är ju alltså dåligt spel i egen zon, va? Och så släpper han in en som man ska ta. Så att, ja. Är du förvånad, Andreas, över att det var så tom? Det kan ju klart att omedvetet så är man lite trött från igår, men som spelare måste man försöka glömma det och hitta någon positiv energi inför en viktig match. Men den här coachningen då, som vi pratar om, att den fanns kanske inte riktigt där. De drev inte fram de som ändå var heta. Nej, inte vad vi tycker, och jag tycker i alla fall. Jag hade gärna sett ni, vilka var heta? Ja, men Håkan, första kedjan var väl het, och kunna satsa lite mer på Marcus Nilsson, tycker jag, där med Bäckström och Hörnqvist. Jag ser inte något i protokollet som tyder på att de var heta. Kanske även Benga. Man fick inte signaler heller från någonting. Att vara heta. Måste hitta någonting. Man kan inte bara lägga sig ner och dö, man måste hitta någonting. Ja, precis. Det var inte lätt att hitta någon i bås, det var mycket fiskmåsar där nere. Men tyckte ni att det verkar som att även Benga var trött efter den här turneringen, efter matchen mot Kanada, att han inte var på hugget? Det tror jag. Ja, jag tror nog att han vill vinna, men ja. Yes. Jag tror förlusten igår slet oerhört hårt på alla, alltså även i ledningen, va? Det var en jäkla urladdning. Han var ju inne på det igår redan i studion efter matchen, att
Och nu har vi bara så här lite tid på oss inför bronskampen. Ja. Det är samma sak varje år. Vi lite får negativa ingen tid. Tankar där. Ja, redan. Det fanns redan där på något sätt. Då. Plus att han visste hur mycket kraft man ödslade igår. För vi slet ända in på målsträcket alltså. Nu ska vi sammanfatta det här VM:et för Sverige. Vad säger Leif? Ja, jag tycker laget får klart godkänt och även ledningen sett över hela turneringen. Vi har gjort det som vi kan begära av det här laget även om vi känns lite besvikna nu. Håller du med Andreas? Ja, alltså, arbetsinsatsen, moralen, det går inte att gnälla på det. Det är så enkelt att vi räcker inte till mot de bästa, även om inte Finland tillhör de bästa. Men är det inte så att de som har överraskat mest, det är kanske defensiva spelare? Jonas ja. Frögren, Johan Andersson. Och det säger ju lite om truppen, vi har ju inte våra bästa på plats. Nej, och vad vilja och energi och positiv glädje att få komma med ett sånt här lag, vad det vill och leder till. Kör vi lite medaljer här, Åke? Ja, Ville Peltonen är alltså för 13:e VM för Ville Peltonen. Det är lika många VM-turneringar som Petter Nomelinde. Och då är han ju faktiskt med och skuggar de som har spelat 14 VM genom åren. Och det är en anmärkningsvärd siffra för Ville Peltonen som har varit en ledarfigur tillsammans med Sakko Koivu, de två enda kvar från det VM-lag som vann guld i Globen 1995. Det här är alltså den 10:e VM-medaljen någonsin för Finland som tog sin första medalj 1992 i VM. Det var ett silver, sen hade man redan 4 år tidigare i OS 1988 knipit samma valör. Men sen dess har man tagit, i och med dagens brons, 10 medaljer. Och Teemu Selänne kom in och förstärkte det här laget, lite överraskande. Han gjorde ju comeback under säsongen i Anaheim. Han hade ju tänkt att sluta men fortsatte och tog då också ett språng in för att vinna någonting som landslagsspelare. Nu har han också lyckats göra det. Teemu Selänne i VM har han nu ett brons runt sin hals. Men det finska laget, vad tycker du om det, Andreas? Nej, jag tycker att det är de här killarna man inte visste så mycket om. Pihlström, sådana som överraskar, unga Koivu, de här äldre killarna vi pratar om, Peltonen. Har inte jag sett så mycket av de här två matcherna jag har sett live. Utan sen har vi då Niklas Bäckström i målet som har visat idag att han kanske är en av världens bästa målvakter, fast jag inte trodde det på förhand. Ni som undrar över vilka som egentligen har 14 VM-turneringar, ni ska veta att det är Petri Nomelin som har 14, jo. Jiří Holík, Jiří Holík och... inte minst vår egen gäst tidigare ikväll, Sven Tumba Johansson. Den kanadensiske coachen Doug Shedden har fått massor av kritik för att han har coachat det här laget galet och fel under turneringen. Men nu kan han lämna över sysslan som landslagscoach, i alla fall med en medalj. Och det tror jag var viktigt för hans vidare rykte i Finland som coach. Nu lämnar han över till Jukka Jalonen som är assisterande. Här står Ville Peltonen som gör vad han själv säger, sitt sista landslagsframträdande för Finland. Sverige blir återigen utan medalj, precis som i fjol efter bronsmatchförlust, då mot Ryssland, nu mot Finland. Och nu ska vi lyssna till den finska nationalsången. Nationalsång, finska bronsmedaljer. Häng med nu på eftersnacket i VM-studion. Snart Bengt Åke här.